Hej och välkomna till Älmhult i Småland, där vi idag ska träffa den jag anser vara Sveriges genom tiderna framgångsrikaste företagare. Hur tycker du regeringen sköter sig i Sverige? Ja, vi har två förbud, och det är religion och det är politik hos oss. Så jag kan tycka att det var lite klantigt av dem att höja priset på snus, men där går också gränsen. Man har säkert många bra grejer. Med det får jag tacka dig, Ingvar Kamprad, för att du så öppet berättade om ditt liv. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Säker placering av ett IKEA som kunde motstå framtiden utan att andra nya generationer skulle kunna riva ner IKEA. Nu är ju både arvs- och förmögenhetsskatten avskaffad i Sverige. Skulle du kunna få dig att flytta tillbaka? Men om du då tänker mig att man har tredubblat priset på snus, så, så har man lite svårt att lita på en sådan regering som inte tänker på. Inget ont sagt om Reinfeldt, som jag tittade på igår kväll, en förtjusande framförande han hade. Men snusskatten den kom med att tappa modet, eftersom jag snusat i 60 år. Men jag tänkte, mer än en tredjedel av den svenska vuxna befolkningen använder snus. Och det var, du får inte röka på de flesta ställena, och det var fattigmans möjlighet att tillfredsställa sina lustar på det området. Då tyckte jag det var väldigt oklokt att angripa just den. Det hade varit bättre att höja priset på brännvin och på cigaretter och sånt. Men just att ta det som gäller de många människorna. Som du vet, så är de många människorna. Det var från allra första början, första lilla inlagan som jag skickade med i jordbrukarnas föreningsblad. Så det var ett upprop till landsbygdens folk om att köpa utan mellanhänder. Och det var de många människor.